Nej men, Gracie 2.0 är tillbaks. Jag har varit borta i över en månad nu och nu är jag äntligen tillbaks. Man My Player, som ni har tjatat. Aldrig varit med om en sån här serie då jag får så många förfrågningar. När kommer nästa del? När kommer nästa del? Jag kan säga så här är den. Och vi, Thomas brorsan, skriver på för Arsenal där vår farsa körde back in the days. Och ja, Thomas brorsan förstärker den 19-åriga killen, drar för 144 miljoner euro, alltså lite över en miljard där, vilket är helt jävla sinnessjukt. Varför jag varit borta, varför jag inte lagt upp den här, jag vet faktiskt inte. Det har varit mycket i juletiderna och sådär, och man har fokuserat på första kanalen och de grejerna, och ja, det har varit lite så. Andra kanalen kommer bli bättre, det kommer bli mer videos här under januari månad. Det har redan blivit det jämfört med december just nu med den här videon. Så ja, det var inte jättesvårt att slå det. Men det kommer bli mer, det kan jag bara säga rakt ut så här. Jag vill vlogga lite. Ni, om ni vill se det får ni gärna kommentera det där nere. Men lite vloggar jag tänker att vi ska göra. Vi ska starta ett karriärläge med någon klubb. Jag tror att vi kommer köra med AIK. Det är mycket förfrågningar kring det också. Så vi kanske startar ett AIK-karriärläge och den här kommer fortsätta komma ut varje tisdag i alla fall. Sen får vi se om vi kör. Det beror på om jag startar ett karriärläge. För gör vi det så kommer de komma ut på lördagarna istället. Så vi kör My Player, karriärläge och sådär enkelt. Ni fattar, kommentera vad ni tycker. Vår debut för Arsenal går ju verkligen i historieböckerna. 3 mål gör vi, ett hattrick det vill säga, och gör att vi vinner den där matchen. Vi hade ändå vunnit den och bort om vi inte hade gjort några mål ändå. Men vi gör 3 mål, vi gör våra första 3 mål i den här ligan och det här laget helt enkelt, vilket är otroligt, otroligt skojigt. Och vi lämnar ju Brighton, hade en säsong där, en halv säsong kan man väl säga att vi hade där. Och när jag fick förfrågningar om Arsenal så var det ganska skrivet i sten att det är det vi ska dra helt enkelt. Och det var det vi tog helt enkelt. Och ja, det var ju för att vår fader också har kört där innan. Så det var ju mycket som talade för att Thomas skulle hit. Och vilket mål vi får till där. Gör mål på vår egen retur så att säga. Jag tycker det här är väldigt snyggt avslut också. Lite Zlatan-klass på den tekniken där. Och 1-0 var ett faktum. Och med den där debuten så fick vi faktiskt startplats direkt, vilket jag inte förväntade mig. Men det gör ju faktiskt att vi ska göra ett mål där. Jag ska bara chippa där egentligen. Men jag är lite väl självisk där och gör en fake fint här. Men det slutar med att vi kommer till ett skott och skjuter i mål. Och vi fick verkligen den starten vi ville ha i Arsenal. Och fansen älskar oss redan efter minut 1. Här slår vi in bollen och skottet kommer strax utanför. Här skjuter vi ett till skott, men den går på målvaktens famn. 3-0 var ett faktum. Vi gör... gjorde vi 2-1 mål? Jag vet faktiskt inte. Någonting sånt var det. Och ja, det var ju faktiskt som sagt. Så vad har vi snackat om? Karriärläget ska vi börja. De här videorna har kommit varje tisdag. Och vi ska bara kolla in det här målet först innan vi gör något annat. Åh, gud vad snyggt det är alltså. Vilken målgest vi gör på det också. Jäklar. Ja, titta på det. Jag kan inte sluta tänka på det här målet. Tänk om man hade gjort det där på verkligheten. Fy fan vad fett. I alla fall, så karriärläge har vi snackat om, vloggar vill jag försöka göra mer utav. Vad har vi mer vi kan göra på kanalen? Behind the scenes har jag snackat om i mina framtida serier. Jag tänker att vi ska skapa och ja, vi får se lite. Jag kommer lägga ut massa skit här helt enkelt, så får ni som vill kolla på det helt enkelt. Den här kommer ju vara vårt, inte huvudfokus kanske man inte ska säga, men ändå den serien vi håller igång här på andra kanalen, så... Varje tisdag vill jag lova i alla fall att den här kommer komma ut. Sen kan jag säga att det kan bli så också att vi kör varje lördag också. Men det beror på om vi kör en karriärläge med AIK eller inte. Så ja, vår debut för England fick vi väl göra här om vi inte har gjort det innan. Jag tror faktiskt inte det. Nu var det så länge sedan jag spelade de här matcherna och sådär. Så det är lite, man har glömt bort lite faktiskt. Men det gör vi väldigt fint i alla fall att vi gör vår första mål i engelska landslaget helt enkelt. Och ja, kommentera vad ni tyckte om beslutet att åka till Arsenal. Nu är det mycket ni ska kommentera här, men ja, kommentera vad ni vill kommentera helt enkelt, så får ni helt enkelt se där. Vi ser dock här att vi inte går vidare till EM med tanke på våra dåliga resultat innan den där matchen. Utomdugliga, oj,
Direkt när vi simulerar en match med Arsenal, då går det ju åt skogen. Och det är det lite som är nackdelen med att köra med Arsenal här. Sex mål har vi gjort på några matcher bara och är väldigt fina. Jag tänker att jag ska slå det här rekordet som Salah nu läge, för nuläget håller faktiskt på 32 mål. Ska vi försöka slå till där. Nu ska vi möta Wolves på bortaplan. Ett svårslaget. Skoja bara. Vi skjuter lite titt som tätt här. Är nära och nära. Men här då min vän. Så ska vi dribbla bort. Vi gör den där. Och vi får en straff. Jag vet inte fan vad vi höll på med där. Och jag tror inte vi har missat en straff än så länge. Kanske har fel nu. Men det här kan bli den första. Men det blir det inte heller. För vi gör mål där väldigt lätt. Och gör vår målgest. Som vi kommer att byta i framtiden. Jag vet inte varför jag fortfarande har kvar den där. Den är lite... lite barnslig skulle jag vilja säga. Det där målet är ju otroligt jävla snyggt. Men det här är väl snyggare? Nej, skoja. Det gick inte in. Men den här däremot ska gå in däremot. Och däremot så gör vi mål däremot. Och 2-1 var ett faktum. Vi leder med 2-1 var ett faktum. Shit vad jag snackar. Glöm inte att prenumerera på första kanalen. Länken ligger i beskrivningen. Glöm inte att följa den här kanalen om ni inte redan gör det. Glöm inte att gilla den här videon för mer My Player. Och ett hattrick gör vi denna matchen också. Och nummer 21 på ryggen. Det kommer att... det kändes ganska logiskt att nu är vi ändå nya här i Arsenal. Så nu, oj vad nära det där var. Satan. Och vad gör målvakten där då? Så 21 kändes ändå som ett rimligt nummer. Jag vet inte varför vi får det, just det blev självmål. För det är därför vi får den, det kommer vi se här. Yep, där. SM står för självmålet enkelt. Annars står vi för SM guld. Eller Sveriges mest. Vad står det för, jag vet fan. Gult kort får vi, varför undrar ni? Det gör jag också, vi kanske får svaret här. Oj, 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 vad fult. Det kan vara trött där också. Nej. Vi har Calvert-Lewin i laget också. Oj, det där såg inte kul ut. Missar många skott vi skjuter. Men vi skjuter mycket också. 9 mål har vi gjort. Nu är det dags för en till landskamp. Vi byts in mot Grealish som åker ut. Och det där ska vi inte missa alltså. Vi vinner. Jag vet inte varför jag har med dem där. Det var väl bara för det läget. Just det, är lite landslagsmatch det här. Sen är det en till match. Vi blir utbytta ännu en gång mot Village. Och den här gången så händer inget speciellt heller. Mer än det här sjuka målet. Nej, skoja bara, det blir ingenting. 1-0 borta mot Tyskland. Borta för Tyskland blir det 1-0 till Tyskland. 19 bast är vi, ni som inte vet det, är vi födda 2004 här. Och nu ska vi möta vår gamla klubb Brighton. Och ja... jag lovar mig själv att den här Thomas inte ska byta så mycket klubbar. Så jag får väl hålla mig lite till det. Men ni får gärna kommentera hur länge ni tycker. Kommentera. Ni får gärna kommentera hur länge ni tycker vi ska vara kvar i Arsenal. Och ska vara här en säsong. Eller ska vi göra oss till en legend här i Arsenal. Eller vad tycker ni? Det kan ju vara kul att veta. Vi är nära på att skjuta in bollen lite titt som tätt här. Men bollen vill inte in liksom. Men den där skottfinten är bland det finaste vi har gjort i seriens gång. Och vi ber om ursäkt till fansen för att vi är... så jävla bra helt enkelt. Nej, det var ju lite tragiskt att göra mål mot sin gamla klubb så där. Det är aldrig kul. Här så bara dribblar vi förbi hela laget. Fattar inte vad de håller på med. Och ber om ursäkt ännu en gång. Här fick jag lite burop faktiskt. Man hör inte det för jag har inte gameplayet. Men jag fick lite burop här. Och det gjorde ju att jag tänkte att nej, nu blir jag lite ledsen här. Och det var någon som skrek bara, hey, if you score you fucking celebrate you motherfucker. Och jag tänkte, oh, shit vad säger han liksom. Han blir helt galen. Så jag kände väl att om jag gör det till mål, då ska jag fan göra målgest och pissa på er helt enkelt. De höll på att hämta upp den här 3-0-ledningen vi hade, men icke sa Thomas när han kommer här och gör ett otroligt fint mål. Och det här, mina vänner, var det jag sa. Nu skrek jag också, hey, listen you motherfucker that screamed on me earlier, you can go and fuck your shit now, bitch, sa jag väldigt argt. Det där, så jag älskar sådana där skott, alltså det är riktigt läckert. Här så är det lite klapp-klapp-spel, vi får in bollen igen. Och det är lekstuga från Thomas här. Det är lekstuga, vi chippar in bollen som det inte vore någonting. Vi firar framför på Brighton och Arsenal firar vi framför med Arsenals killarna. Det är otroligt fint. Tack så jättemycket för att kolla på dagens video. Glöm inte gilla, prenumerera, tanna varandra. Så ses vi som vanligt i nästa video. Och första kanalen hörs vi varje dag. Här hörs vi lite titt som tätt. Tjishishow.